Pappa, vi har ju kommit en bit på väg med dig. Ja, en bra ostbit. Precis. Vi har hittat andra ord. Mm. Mm. Ja, det blir ju mest ost, men i alla fall. Sen har vi provat sång. Ja, hör de ligga med varandra i våningen ovanför. Och när Örjan skrek och skrämde dig. Och gastutan. Jävlar. Pappa, jag skulle vilja kombinera ett par av de här grejerna. Ost? Mm. Du kan faktiskt bli helt frisk, men det kan få vissa konsekvenser. Jag vill att du är medveten om det. Jag har några grejer här i den här väskan som jag skulle vilja att du tog med dig. Suleiman-lådan. Sen går du med de här grejerna i den här väskan till den här adressen som står på den här lappen. Och så gör du det som står på den här lappen också. Kan du göra det? Jävlar. And just one more thing. Careful out there. Yes. Hey, Jensen. Hej. Hej. Res dig upp. Blunda. Ja. Mm. Öppna paketet. Okej, men då får fort i så fall, för nu... Inte jag... det paketet. Det här. Jaha, men du, men vet du, jag har inget till dig, så att behåll det där, för jag... Öppna. Ja, ja. Benjamin, vet du vem jag har träffat? Har du träffat någon? Nej, men vad roligt, grattis, vem då? En präst. Har du börjat knulla en präst nu? Nej, en präst som kan viga oss. Vad med viga oss? Ja. Fy fan! Va? Fy fan, vad vacker ring. Åh. Mm. Jag kan ta den här. Ursäkta, kan ta den här? Tack. Var ligger rökrubben någonstans? Du får gå ut och röka. Okej. Jag vill ha sån där mexikansk corona, du vet. Det står längst in där i kylen. Längst ner, ja. Längre in. Och så vet du något som kan lösa upp hård mage? Ja, det vet jag väl. Ja, men skärp dig. Alltså, jag menar riktigt hård mage. Jag menar starka grejer. Sjukt starka grejer. Typ det har fastnat en Volvo V70 i rumpan på dig. Du tar det här pillret, ut kommer Kalles kaviar. Vad har du ätit? Ja, men skit i det. Vet du eller vet du inte? Mikrolax. Ja, men tack. Tänk att man alltid ska behöva dra ur dig grejer. Nej, nej, inte den. Inte sol, det är den andra som står där inne. Corazón, s'il vous plaît. Vill du gifta dig med mig? Ja, men jag kan inte. Varför inte? Nej. För att jag vill gifta mig i kyrkan om jag ska gifta mig. Så det går, och det får ju inte vi. Vi är bögar. Jo, så... i Danmark. Ja, Danmark, ja. Men...
Men jag är så dålig på danska, va? Så att jag tänker om jag inte förstår vad de säger. Så säger jag ja till fel person och så åker jag hem gift med någon jävla tjock abedissa med pattar. Och det är en svensk präst. Ja! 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 Ja. Kan man ju tänka ja då, men... Nu när vi pratar om det så känner jag att jag är väldigt kristen. Och jag känner att om vi gifter oss, då kan inte vi leva i synd och knulla som böger. Utan då är det slut knullat. Vi behöver inte knulla med varandra. Ah, det finns ju annat vi kan göra. Du vet. Du vet, han har ingen integritet. Alltså ingen stil alls. Han rent ut sagt svinar. Som han var hemma och säger, jag säger så här, tänk lite på omgivningen. Människor runt omkring, lite aktning för omgivningen. Nej. Hallå, några fler som vill höra på svingrisen som koskiter i båsen. Det är ingen ödmjukhet, bara liksom, det här är mitt, allt är mitt. Jag bor överallt, det är så fruktansvärt. Du har sagt det massa. Säg inte det för mycket, för då blir det så tomt. Vem är det? Är det Jehovas vittnen? Har ni 10 sekunder på er innan plomberna sitter i taknocken? Surprise! Det är från påskålmiljonär. Husserö, har vi fått nog av dig, din jävla hackspett? Ska vi göra rent dina jävla bihål, husserö? Alltså, vad tycker du? Sitt man tajt i fel. Ja. Sitter man lite tajt här? Nej. Det där, nu ska vi blåsa rent bihålorna på det. Så där ja. Det är som lite bromshydraulik. Vad skönt. Kommer en liten fjärt hör jag också. Hur går det med att göra slut? Jo, vi ska gifta oss. Hur gick det till?
Jag tänkte så här att är det inte så att man som gift ligger mindre med varandra? Eller hur? Ibland ligger ju inte gift alls med varandra, eller hur? Så, och då tänkte jag att det kanske inte är så dumt att gifta sig. Det känns jävligt rätt nu. Eller? Hej. Ja. Du, nu vet du, jag kom på nu. Jag har glömt ringen här. Jag tog av mig den när jag diskade så att den inte skulle bli blöt. Det är okej. Du, tomaterna, ska vi se. Tomater måste jag ju hacka. Var har jag lagt dem nu då? Du, nej, de... Du, har vi... Vi letar efter tillsammans. Du, jag ska, kanske ska kolla i hallen efter tomaterna. Jag ska göra det. Annars köper jag nya om de är slut. Grattis! Till vadå? Vi ska ju gifta er. Jaha, den grejen. Just det. Vi får se hur det blir med det där. För att danskarna är ju så struliga, va? Och Tito vill ju ha sin frihet. Och... Vi ska gifta oss. Ja, vi ska gifta oss ska vi göra. Denmark, here we come. Eller hur? Danmark ska ha röv. Danmark ska ha röv. Du menar kuk? Kuk, ja. Danmark ska ha kuk. Tito, nu kom in så går jag ut. Ja, jag ska köpa tomater. Nej, men det kanske är bra att vi gifter oss. Då blir det ju tydligare när man sen skiljer sig. Alltså annars blir det bara så att man flyttar isär och småknullar lite grann efter sådär. Så jag tänker att det är bättre att gifta sig nu. Åh, men jag är så spänd. Vad är det du har gjort? Va? Har du gjort något? Eller vänta, säg ingenting. Nej, det blir en överraskning. Är du klar nu? Kan jag komma nu? Då kommer jag in nu. Vi syns då. Puss, puss. Hej då. Love you long time. No problem all night. Love you 500 baht. 500 baht. Love you. Hello! Who are you? Beautiful man. Beautiful man. Candy. Sucky. Oh, you butterfly on me. Oh, you butterfly on me. You fly away with us, a man. You fly away with us, a man. Nej, men skärp dig. Skratta inte. Jag försöker. Förlåt. Okej. You dirty creature! You've been all over pocket. You love everybody. Men lägg av. Men skärp dig. You love everybody man. You want to be fucky, sucky. Come on. Take a look at me. Ja, men jag orkar inte. Du får faktiskt hjälpa till lite grann. Jag har klippt sönder de finaste jeansen. Jag har hållit på att sminka mig hela eftermiddagen här. Så står du och skrattar. Det kommer inte bli någonting av det här. Då går jag och köper en korv. Ska du ha någon? Ja, jag vet inte. Det känns som vi har prövat allt. Ja. Men har ni någon gång tänkt på att... helt enkelt försöka... ligga med varann?
LM. Tjena för fan, hur är det? Det var bra. Du har fått varit på innebandy på fan 6 månader va? Nej, precis. Jaha, vad fan är det? Hur är det? Vad fan har du ont i ryggen? Ja, jag har lite ont i disken. Alltså, men här nere? Ja, precis. Men vänta, det kan hjälpa mig. Nej. Är det bättre? Nej. Är det bra? Nej, nej. Det är nämligen ingen fara. Vänta. Jag har en helt idiotsäker. Är du med nu? Ja. Och... Känns det bättre? Vi kör tisdagar i alla fall. Tisdag blir bra. Tito, ska vi öva igen eller? Jag tycker det känns ju jättebra det här måste jag säga. Den här danska prästen är ju kanon alltså. Benjamin, det här går inte. Nej, jag vet det. Du måste ju byta om till fack. Jag menar, vi kan inte gifta oss. Nu förstår inte jag. Vad menar du? Att... Jag har träffat en annan. Jaha. Träffat alltså... träffat hur då menar du? Alltså, har du träffat på stan goddag eller har du träffat och knullat med? Träffat. Knulla. Och nu skämtar du med mig va? Eller du... Eller hur? Du nu driver du med mig va? Du kan ju... Har du träffat någon? Skojar du med mig? Du har träffat någon. Vem då? Prästen. Du. Snälla. Benjamin. Jag skiter i det. Jag har fått någon jävla idiot efter mig sen. Han lämnar mig inte för en sekund. Jag drar till New York. Jag skiter i det. Ja, nej, men om du bara tar hand om blommorna så fixar det sig. Okej. Arlanda, tack. Helvete. Okej. Hej då. Vi ses. Ja, då ska jag be att få tacka dig för den här tiden. Jag känner inget behov av att fortsätta våra terapisessioner för att jag har blivit en lycklig man. Nu sen jag fann kärleken. Men hej med dig Benjamin, det var hyggligt att möta dig. Mm. Hej då Tito. Kör hårt. Nu, äntligen är vi ensamma. En dansk prins. Är du helt säker på att det här är den rätta lösningen för dig? Jag känner mig safe. Lycka till då, Lars Magnus. Tack. Har inte vi sett på Patricia? Ja. Benjamin, va? Ja. Vi ska visst bli grannar. Jaha, ja. Trevligt med en bög i huset. Är du ihop med Tito fortfarande? Nej. Det är slut. Jaha. Ja.
Vem är det där då? Det är min revisor. Ja, hon är lite kåt. Förlåt. Tänk på en välkomstfärd i någon kväll. Ja. Kanske blev lite varigt i öronen, men det var det väl värt? Ja, absolut, det var det. Tänk alla fantastiska ord som du kan börja använda dig av nu, pappa. Acetyl salicylsyra. Sju sjösjuka sjömän. Rektalundersökning. Rekryteringsansvarig. Cheeseburger. Kopplingslameller. Vad skojar jag? Kakafoni. Bravo. I 900-1818, vad kan hjälpa till med? Fist fucking. Hårsvall. Ah. Pumbrock. Till så, more than a watch. Cheeseburger. Ja, tack så hemskt mycket för den här tiden, pappa. Och lycka till på din väg. Det har varit väldigt lärorikt för mig, det här. Och vad säger man? Ja. Hust.